Wait a second. Jag kom ihåg en gång, ja, när pappa hade varit i Roma. Jag var dit han var! Jajamän! Farsan, ni var en jävla lurv. Nej, det var han inte. Han var långt ifrån en lurv. Mm. Vet du vad? Du kan ju säga att han är en lurv. Nej, jag tänkte jag bara sprutade. Nej, du sa ju precis nyss att han var en lurv. Jag stod bara till läste på tavlan att jag kan resa själv och jämde så. Kunde inte åka i ett lag? Det var väl det som jag sagt från början? Lägg av. Ja, då blir du utan kär den här gången då. Jag kan åka till Addis Abeba bara. Åk till Addis Abeba så kan du åka till Roma. Men då blir du... Kan du glömma det jävla London. Men titta, där är vårt plan. Är det... Ja, nu går vi på det. Det är inte jävla stort det där. Det är ingen fara. Ja, det är helt sjukt. Snacka om Osis i norr om inte... Tänk om inte du hade sett det där fyra på rad på trissen. Fast det var ju tre lika rader. Ja, jag hade inte ens haft någon miljon när du är. Nu ska jag köpa en riktig dunderhäst. Jag lyssnar på jävligt mycket hårdrocka. Precis när jag vill. Hårdrock, om man säger, det är kung det. Jag älskar hårdrocka. Jag skulle kunna göra vad som helst för hårdrocka. Jag skulle kunna hoppa upp på det här tidningsstället. Riva ner alla tidningar. Och riva ner det här. Ta lugnt. Jag tänkte bara bryta den lite sån. Är din syra bo här också? Ja, det är hon. Bor hon ensam eller med dig? Ja, det är hon. Hon bor själv i en lägenhet. Oj. Jag har varit dit några gånger. Det är faktiskt ganska snyggt där. Är det snyggt? Jag skiter man väl i. Jag är jävligt furt jag hemma. Varför där? Tipp strumporna! Ja. Tipp strumporna var tydligen helt... Han vet vad strumporna ligger. De är borta där, sa han. De ligger i översta lådan. Är ni klara eller? Nej, vi... Varför fick du till mig? Förlåt. Du får vänta! Ja, du kanske får fixa till det lite snabbare. Av. Men herregud, någon! Jag har aldrig varit med om det här. Nej, men jag har aldrig varit med långsammare. Snäll! Såg du det där, Johanna? Jävla rövhål! Men herregud, hon mår ju som en jävla fitta! Jag har aldrig rest förr! Nu är det färdigt. Nu är det riktigt färdigt. Här är kört det! Här är kört det! Spring för fan! Och tror jag får någon hjälp av Jonathan. Men får jag någon hjälp av dig då? Jonathan! Lägg av den datan ett tag! Nu kommer hit och hjälper mamma bakom baren här! Sitta där och plicka! Nu lutar du åt det! Ingmar! Nu lugnar du dig! Det är rena Roma cirkusen, mamma kommer in och fördörren. Det är skor och tamme fan, katt, skit överallt. Det går ju för fan inte att ta sig in här. Och sen ska jag laga mat, det kan inte ens bli en smargosa till lillpojken! Är du skadad i huvudet? Jonathan, kom på en smörgås så länge då. Jonathan! Det kan bli en smörgås. Hur var mamma säger du kom in och lämnar den jävla datan i fred? Det var jävla jul du håller på om i alla fall. Du hjälper inte till med duft där. Jonathan! Luta! Luta! Precis, jag vill... Titta England! Här står jag varje dag och sjunger inför 1500 pers. Jag sjunger häftigt. Väldigt gammal. Ja, teatern är gammal. Ja. Den, ja. Och sen har jag inte spelat med låt gott här så länge. Den har bara gått i 2 år. Det förstår jag det. Ja. Men ja. Är det nog chokladhjul nu där? Ja, det kan man... Hur gick det? Mycket, hur gick det? Det är Agneta, hon ramlade jämt i trappen. Vad fan ska du hålla på och sanna? Skämma ut oss där på semester och vacation här i London. Nu blev hon... Du ska inte bara hålla käften då! Jävla gubbkyl! Ja men vad i helvete! Han har inte sin jävla telefon på ens! Jag blir tokig, hur fan kan man kalla på någon och åka till London och sen inte ha sin jävla telefon på? Det är för fan oss han ska träffa! Är du kär i brorsan eller? Alltså jag tror det. Hon är jätterolig och varm, han är söt och... Ja men jag tycker hon kan ta. Ja. Han har ju köpt en ny jacka nu av en annan brorsa. Som är brorsa till en annan tjej alltså, som man känner. Han känner inte den tjej. Han fattar ju inte heller han ibland så mycket brorsan. Om man till exempel säger åt henne att du ska... om man säger att han ska göra en sak, då kan han inte fatta det jämt. Eller, för han är, då är det ju skitbra att du är med han.
Så nu kan ni vara tillsammans. Ja. Är det okej att jag sitter här? Ja, visst. Åh, fy fan. Brorsan! Men gud! Lillebrorsan! Det gör jätteont! Åh, oh, den är snäll. Nej, det är lugnt. Nej, fan händer, det kändes ingenting. Det är skit man vill i. Han är han är helskinnad. Nej, jävla skitgolv. Åh, vilket helt skinn. Jag tar inte flygplan, det vet du. Vart skulle du? Bangladesh, har du? Nej, jag ska inte till Bangladesh. Men vad fan ska du? Spanien. Spanien och Spanien och Spanien och Spanien och Spanien. Helvete, jag kunde åka till något riktigt land, du var för fan. Nej, tackar vi till Amerika. Där är det fina bilar. Herregud. Det är drömmen, där får meka en bil jävla i Amerika. Erika. Jag blir sjuk. Men... Vi ska bada. Vi ska bada med. Ja, men jag tänkte... Ska jag laga bilen inte? Inte. Jag skiter dig och bilen. Gå och ring. Jävlar och sitta fast! Det gick bra, men jävlar och jag slansade. Listen! Kom hit, betala snyckorna för fan, nu har jag ju för fan bränt sönder hela näven här. Låt oss njuta av den här måltiden tillsammans, va? Den sista kvällen och äta gott, dricka gott och så det bråttom härifrån. Så att, nej! Här får man lite mer vin, så då, lilla gubben. Krakelspektakel. Kusinvitamin. Nää!